Vi är på väg in till en kurdisk militärbas för att träffa en av de svenska IS-anhängarna som sitter fängslade här. Han har varit hos IS i 5 år, men tagit sig ut och överlämnat sig till kurderna här i norra Syrien. Hej! Hej! Tar du hand? Helst inte. Nej, då gör vi inte det. Jag vill säga. Från Sverige. Från Sverige? Alltså, du visste inte det? Jag känner igen dig faktiskt. Mm. Från Trabransbyn. Nu börjar vi. En sekund bara, låt mig bara... Kan man få prata sen, alltså mot svenska, alltså fråga svenska regeringen? Kan du få göra om du vill? Okej. Okay. Jag undrar bara vissa saker, så att säga. Just nu sitter jag i en isoleringscell som är 2x2 meter. Med en lampa på 24-7, så jag vet inte om det är morgon eller kväll eller dag eller natt. Så jag har ingenting att göra förutom att tänka på min familj, förutom att tänka på hur allting gick snett, vilka fel val jag tog i mitt liv. Hur gjorde ni när ni gick ut? Gick ni bara ut genom öknen? Jag la mina barn och min fru på motorcykeln och jag körde bara ut. Jag körde ut så fort jag visste att det inte fanns några vaktposter från islamska säkerhetspolisen. Så man kunde få chansen att, alltså, jag hade chansen att fly helt enkelt. Så jag flydde. På slutet nu, hur levde ni då? På slutet nu så var det mycket bombningar. Det var bombningar från syriska arméns sida som var på ena sidan av floden. Och sen från koalitionens flyg som var på andra sidan. Det fanns ingen mat. Priserna var... Ja, det var löjligt. Ett kilo ris kostade $100. Barn svälte och dog. En hel del barn dog utav svält. Du levde där så länge innan du försökte ta dig ur. Ja. Jag kan inte tolka det på annat sätt än att du har trivt så illa det. Ja, men man levde familjeliv, du vet. Du hade dina barn, din fru. Du tar dem till parken. Förstår du mig? Alltså... Och på vägen i Raqqa så ser du avhuggna huvuden som sitter på spett. Ja, det där kan ha hänt kanske någon gång som det har hänt. Men det är inte så att jag har sett det så att det ligger huvuden på spett varje gång man går förbi rondeller eller någonting sånt. Men du har sett det. Annars har du inte varit i Raqqa, för det har alla berättat som har varit där. Du har sett det, nu är vi ärliga här. Ja, jag kan ha sett det, självklart. Jag ska visa dig några bilder. Här är den film där ett litet barn får skära halsen av en av IS fångar. Det är din organisation. Jag kan inte säga mer än att jag tar avstånd från sånt där. Alltså. Men du har inte gjort det på många, många år. Det jag gjorde var ingenting sånt där. Och jag försökte ta mig ut. Sen mer än 1,5 år tillbaka. Det här var en av de första IS-filmerna som kom. Den här kan du inte ha missat. Du vet vem han är. Mm. Vet du vem han är? Vem var han? Jag tror han var amerikan. Han var en amerikansk journalist. Som var i Syrien för att skildra armodet, kriget. Hur hårt de civila var utsatta. De spårade ur. Och när man ifrågasätter saker så... När man ifrågasätter saker så fick man bortförklaringar. Och... Din organisation visade ju ingen hänsyn för någon annan. Vad är det som gör att vi ska visa hänsyn till dig? Förklara det för mig. Det är en bra fråga. Jag kan bara säga att jag var en individ i en organisation och jag stod inte för allt det här som de gjorde, det majoriteten av det som de visar upp nu. Vill du säga något till den svenska regeringen, sa du? Jag tänkte, det var därför jag undrade för svenska regeringen, varför inte ta hem oss? Kolla på den, om någon är misstänkt så har de ett rättssystem som kan gå igenom det där. Jag levde i en sekt.
exempel ångrar mig att jag levde så där. Jag är beredd att ta mitt ansvar och vad det leder till. Vi åker vidare till ett flyktingläger där flera de tillfångatagna IS-kvinnorna sitter med sina barn. Här finns också svenska IS-kvinnor. Talar du svenska? Ja, jag är svensk. Är du med? Just det. Är det okej att prata? Var kommer ni ifrån? Sverige, Sveriges Television. Okej. Alltså, du vet inte hur det känns att prata med en svensk människa igen. Det känns som att prata med normala människor. Kvinnan vi träffar berättar om hur det var att leva hos IS innan hon och hennes man valde att överlämna sig till kurderna. Det var mycket hunger. Det fanns dagar som jag inte man kunde mata mina barn. Jag kunde bara gå och lägga dem och sova. Vi plockade gräs från marken och kokade. Och det var vad vi åt. Barn dog från hunger. Och det var mycket svårt. Livet i flyktinglägret är hårt. Och nu vill hon hem till Sverige. Jag vill åka hem. Jag är trött på att leva i det här skitlandet faktiskt. Jag vill kunna vakna upp en dag i Sverige och bara lägga de här 6 åren bakom mig och begrava dem långt ner och glömma bort dem. Bara ta dem till parken och leka, ta dem till djurparker och simskola och allt så som svenska tror på med barnuppväxt. Och du valde en organisation som var i krig mot västvärlden. Skulle ta över och döda oss alla. Vad är det som gör att vi ska ta tillbaka dig? Jag tror på svenskarnas ödmjukhet. Jag tror på svenskarnas rättvisa. Och jag vet att svenskar är människor som tror på en andra chans. Men din organisation förlät ju inte någon. Din organisation tog ju random människor och sköt huvudet av. Och de gjorde det, men jag har inte gjort det. Men du var med dem? Jag har inte signerat ett papper på att jag är med dem. Vi vill ingenting illa. Vi vill bara komma hem och leva så som ni gör. Vi vill bara leva normalt igen. Vi är trötta på det här. Kommer Sverige överväga att ta hem de här IS-krigarna till Sverige? Nej, vi har varit väldigt tydliga med det.